Och nu fortsätter vi med Jansson. Och jag har lagt upp allting här nu. Och då har vi grädet har vi lagt i. Jag har lagt i lite smörgåskaviar. Inte mycket. Och sen blir det tomatpuré. Ja, men det ska man inte ha, säger de som säger. Men ja, det blir gott, tror jag. Det är lite test i år. Jag testar. Och så har jag lite rice paper och pyttelite salt. För jag vill inte ha så mycket salt, för att den här ansjovisen är ju redan rätt så mastigt saltig. Så, då lägger vi på här. Då lägger vi på lite grädde här. Vi kan se hur det här blir. Det är lite test i år. Man måste ju testa sig fram. Ja, då tar vi skrapa ur det där tomatpuré. Det fastnar kvar på tomatpuré. Vi kör runt lite sådär. Så det här är ju intressant hur det här blir. Man vet aldrig. Jansson is number one. För att det ska bli. Och så har vi då ströbrödet. Det ska vi ha lite. Det är ströbröd. Vi lägger på lite mera ansjovis på toppen. Det ser lite snyggt ut. Och gott, för det ska smaka. Huvudsaken är det smaka ansjovisar här. Det är ju faktiskt huvudgrejset. Här är min kompis Leif Mannesröm som står och delar. My friends, all friends. Och då så drar vi på lite ströbröd. Ska vi se om man får upp luckan också. Det är ju viktigt, annars blir det inget. Så det är lite ströbröd. Det blir intressant hur det smakar sen när det kommer ut. Jag har då lite under 175 grader här. Vi ska testa. Jag vet inte hur det här blir faktiskt, men det är en test. Bäst i test. Och stoppar vi in den i ugnen. Sådär. Och nu tar vi paus igen. Tjena.